skulle du kunna filma oss lite när vi bara säger lite? Ja. Okej? Okay. Tack. Om du tar den så kan vi... Yes. Hej! Emma och Amanda här! Tvillingarna Lindberg. Tvillingarna Lindberg. Vi står i Malmö! Ja, och vi ska ta oss till Folkets Park. Folkets Park, ja. Och här har vi en fantastisk vacker... Vi kan komma lite närmare här. Okej, vi har ikapp, vi har fått tillbaka vår kamera. Och den killen som tog kameran ska visa oss var Folkets Park ligger. Jag vet inte riktigt om vi kan lita på honom, men... Hej! Vi har tagit oss till Folkets Park för att spela in. This is not Folkets Park. What? No. This is the Slott Park. Slottsparken. Yes. No, the Folk Park. The Folk Park. Is this the Folk Park? No, this is not the Folk Park. No. Oh, fuck. Stanna av den. Okej, nu är vi... Ja, det syns lite. Om vi går lite hit. Nu ser det ut som att du... Ser ut som jag är i park? Ja. Ja, vi är i Folkets Park. Det är en massa soptunnor där bakom. Om vi, lite. Där. Här. Nu ser man bara glömt. Hej, Emma här. Vi är i Folkets Park. Vad ska jag säga mer? Det är väldigt lugnt och skönt. Och det är en park. Let's do something. Nej, det är garanterat inte Folkets Park det här, men... Denna killen har lurat in oss på en bakgård någonstans. I Malmö är vi i alla fall, tror jag. Han är mentalist. Åh, jävlar! Nej. Det blir 500 kronor. Det är lite dålig stämning här nu, jag vet inte riktigt. Nej, det är det inte. Nej, okej. Okay. Nej. Ja. Främmande guy, gör din grej. Han har sked. Han har sked. Nej, jag orkar inte. Nej. Det går ju för fan inte att böja den. Vad är detta då? Amanda, vad säger du om detta? Alltså, vad? Vad? Okej. Ja, sätt dina händer så här. Så här? Ja. Vi har gått och knäckt. Se, alla gått och knäckt. Då kan jag inte svara där tyvärr. Vi tar rutt och knäckt, sätter rutt och knäckt där. Ja. Du håller, tryck allt du kan. Jag har rutt och knäckt i min hand. Sen tar vi spader 6. Och gör så här. Tills det blir rutt och knäckt. Nej. Och du håller i din hand. Bara nej. Spader 6 då. Nej! Det var ju precis där! Jag orkar inte! Nej, sluta! Det var ju precis där! Han höll ju det för en sekund sen. Alltså jag skulle fatta om rutt knäckt inte var i min hand, men att spade 6 som var utanför handen när jag hörde så här var i min hand 2 sekunder senare. Jag fattar inte. Okej. Okay. Ja. Let's move on. Det kommer någon. Oj. Kanske ska sluta. Ja. Okej. Okay. Så vi har 2 halva kortlekar. Vi har en röd och en blå. Mm. Okej, okay, så du kan ta ett kort vilket du vill. Jag vill. Ta ut kortet. Får vi se kortet? Jag vill inte se om det är röd baksida eller blå baksida. Mm. Jag vill kan stoppa in det. Jag vet inte om jag vet. Jag vill inte lära på att säga det. Du kan hålla i kortet. Mm.
Så kan du bara strö ut dem som finns i sjön på gräsmattan. Ja. Du kan sätta det. Mm. Okej, okay, så nu får du helt avgöra själv om du vill behålla vissa kort eller göra dig av med vissa kort. Kom ihåg ditt kort som du hade. Ja. Så om jag tar de här korten till exempel. Vill du behålla dem, några av dem, eller vill du slänga alla? Släng dem. Du vill slänga dem? Ja, vi slänger dem. Va? Okay. Nej, det är inget att ha. De här då? Kan vi också ta och... slänga? Jag sitter nervös. Det här? Hänger allt på mig nu? Okej. Okay. Ja, vi kan väl ta och... slänga dem. Okej, ta några kort. Vill du behålla dem eller slänga dem? De här behåller vi. Okej. För de var det jag som plockade. Okej. Nej, du kan sätta dem. Ja. Vill du blanda runt? Ja. Så. Okej. De här två korten då. Vill du behålla dem eller slänga dem? Slänga. Det är skit. De här. Behålla eller slänga? Du vill inte behålla ett av dem? Det är helt upp till dig. Nej, släng dem. Du vill slänga dem? Ja. Okej. Det var fel nu. Ta tre kort. Vill du behålla dem eller slänga dem? Keep them. Okej, då kan du sätta tillbaka dem i... Okej. De här. Behålla eller slänga? Behålla. Behålla. Så ta tre kort. Vill du behålla eller slänga? Behålla. Alltså, jag tycker detta är sjukt läskigt. Ta tre kort till. Så nu har vi sex kort. Ja. Okej. Ta tre kort. Säker? Känner du för de korten? Mm. I hjärtat? Ja. Du känner för de korten i hjärtat? Kan vi säga. Och de här? Eller? Okej. Okay. Ta ut ett kort och ge det till mig. Perfekt. Håll upp de här två korten. Jag vet inte vilket kort du har. Nej. Jag vet inte vilken färg det var på baksidan. Nej. Men nu är det en av varje här. Så ja. Nu är det ett blått kort och ett rött kort. Vilket vill du... Är du säker? Ja, jag okej, okay, så du har ett kort kvar. Ja. Och du valde att ta bort alla de här korten. Ja. Kolla på kortet. Nej. Alla kort. Jag orkar inte. Alltså nej. Det var ju liksom helt upp till mig. Ja. Nej, men jag ska ta på sig. Och som avslut på detta fantastiska. Som avslut på detta fantastiska klipp så ska Johannes, självaste mentalisten och illusionisten, trolla bort mig och Amanda. Är ni redo? Det är vi! Okej. Ja. Vi var här. Hallå. Här är vi. Hejdå. Hehehe.